190 vill han bara starta med. Efter Daniel har vi Kenneth Möllersten och sen Kristoffer Lundström. Daniel Jansson nu hastar power och 190 kilo. Ja, Daniel. Vi gick upp på första plats och leder. Kenneth Möllersten vill svara 197,5 nu. För Daniel Jansson, Hassela Power. Efter Daniel, som sagt, Kristoffer och sedan Jonas. Daniel Jansson, ska du klara 197,5? Ja, det får vi snart veta. Kommer den klar? Daniel Jansson. Hasse. Det är Daniel, det är godkänt, jajamän. Vi vill ha